Så, jag har den här funktionen som jag sedan har ritat upp i boken. Och i A-uppgiften så ska jag beräkna skärningspunkterna med koordinataxlarna. Och jag börjar med skärning med y-axeln. Här är ju då, vid skärning med y-axeln så är x lika med 0. Så jag sätter in 0 istället för x här. Så får jag att y är lika med 6. Så svar den här skärningspunkten med y-axeln. Den har jag i koordinaten x-värdet 0, y-värdet 6. Så jag har skärning med y-axeln i punkten 0,6. Sådär. Och skärning med x-axeln, det betyder ju att y är lika med 0. Så då sätter jag in en nolla istället för y här. Så då får jag minus 2 stycken x i kvadrat plus 4x plus 6 är lika med 0. Jag vill gärna att den här termen är positiv, så jag byter alla tecken, det vill säga jag flyttar över allting på andra sidan. Så då får jag 2 stycken x i kvadrat minus 4 stycken x och minus 6 är lika med 0. Dividera med 2 överallt så får jag x i kvadrat minus 2 stycken x minus 3 är lika med 0. Och så sen löser jag med hjälp av lösningsmetoden, eller som jag kallade för PQ-formen. Så får vi x är lika med halva koefficienten med ombytt tecken, det blir en etta, plus minus roten ur 1 i kvadrat som är 1 plus 3, 1 plus 3 är 4. Så jag får att x är lika med 1 plus minus roten ur 4 som är 2. Så x är lika med 1 plus minus 2. Så mitt x1, alltså min första skärning med x-axeln, har jag vid 3. Och den andra skärningen har jag vid minus 1. Sådär. Och vet jag då x-koordinaten, ja då får jag sätta in den i funktionen för att tala om y-koordinaten. Så jag tar och beräknar y3 först. Det spelar ingen roll i vilken ordning jag beräknar de här då. Och då vet jag ju att här så får vi värdet 0, för det var ju det som var min förutsättning. Så sätter jag in värdet 3 här så vet jag ju att det blir 0. Så det där är 0 och den här minus 1 borde också bli 0. Så svar då, skärning med x-axeln i punkterna. Ja, och så kan vi stoppa dem i storleksordning. Så först kommer den punkten. X-värdet är minus 1 och y-värdet var ju då 0. Och den andra punkten har x-koordinat 3 och y-värdet 0. Så den är där. Så där har vi hela A-uppgiften. I B så ska jag beräkna koordinaten som för punkten som har x-värdet 4. Så då tittar vi på B, då vet jag att x är lika med 4. Då ska jag räkna ut y-värdet för den. Så då får jag y av 4. Det blir då minus 2 multiplicerat med 4 i kvadrat. Adderat med 4 gånger 4 plus 6. Om jag då räknar ut det här så blir det här 16. Minus 2 gånger 16, det är minus 32. Minus 32 plus 16 plus 6, det blir minus 10. Så svar här då. Punkten. Koordinater. Är då x lika med 4 och y lika med minus 10 på det där sättet. Och så sen tittar vi på C, punkterna med y-koordinaten 6. Ja, då sätter vi 6 istället för y där så får vi minus 2x i kvadrat plus 4x plus 6 är lika med 6.
Så då subtraherar jag 6 från båda sidor. Så får jag minus 2x i kvadrat plus 4x ska vara lika med 0. Nu faktoriserar jag ut ett x. Så jag löser det här med nollpunktsmetoden. X minus 2x plus 4 ska vara lika med 0. Här får jag att x-koordinaten, eller x-värdet 0, gör ju att den här likheten uppfylls. För 0 multiplicerat med någonting, det spelar ingen roll vad det här är, det blir ju 0. Så x kan vara lika med 0. Sen så kan parentesen vara lika med 0. Minus 2 gånger någonting plus 4 ska vara 0. Om x här är 2 så får jag minus 2 gånger 2 som är minus 4. Och minus 4 plus 4 det blir 0. Så x kan vara lika med minus 2. Nej förlåt, plus 2 måste x:et vara. Eftersom det här ska bli minus 4. Så x måste vara plus 2. Minus 2 gånger 2 det är minus 4. Alltså så det ska vara 2 där. Så svar. Punkternas koordinater är x-värdet 0 och y-värdet var 6, eller x-värdet 2 och y-koordinaten var ju återigen 6. Så där har vi de båda punkterna som uppfyller frågan.